Vad skulle Ingmar Bergman sagt? Agera. Har du ljudet på? Ja, ljudet på. Ni är roliga just nu. Det var jättespännande. Så sitter vi i fängelse. Men det var inte större fart på er, hörrni. Nu får du försvara det, hörru. Tjejen är en jävla bombare. Gnällis. Jag kör lite kissnödig.